pappa. Jag vet vad du tänker. Avlossar han 6 skott eller bara 5? För att vara riktigt ärlig så ska jag säga att jag nästan tappar räkningen själv. Men det här, det är faktiskt en Magnum 44. Det mest kraftfulla handeldvapnet i världen. Det skulle skjuta huvudet rakt av på dig. Så du måste ställa dig själv en fråga. Känner jag mig lyckosam? Ja, gör du det? Känner du dig lyckosam? Ditt avskum.